Jag heter Maria Johansson och jag är aktiv inom Enköpings SK gymnastikförening. Jag sitter med i styrelsen och jag är ledare inom barngymnastiken och för gruppträningen. Jag anser att mitt ansvar som ledare är att förmedla rörelseglädje. Att jag ska se alla barn under träningen, att alla ska känna sig trygga och känna att de är del av gemenskapen. Och jag vill att de ska gå därifrån med en positiv känsla kring rörelse och vår verksamhet. Vad tycker du är värdefullt för dig som ledare?